60, vänster 4 till höger 2. Höger 5, vänster 4, höger 3. Till vänster 2 skopa inner, höger 2 bal inner, vänster 2 krön 80, vänster 3 plus genom bom 50, höger 4 150, vänster 3 plus, höger 4, vänster 5, höger 6, vänster 500, höger 5, krön höger 4 plus 80, höger 3 till vänster 2, 120.